Här blir det, alltså skridskoskäret som avslutas med ett del i hela skridskons färd genom luften formar ett D. Så, Torbjörn åker före och jag kommenterar. Sen är Torbjörn har kvar skridskon länge i luften. Tillbaka och så ut. Och det är alltså när skridskon åker är i luften så blir det magen på det och fram. Och på det här sättet så blir det en tyngdöverföring. Från skjutet till den nya. Så att vi får mesta möjliga frånskjut av skridskor. Ja, klart. Bra. Ja.